Ja, Oscar Sjöstedt, Sverigedemokraternas sammanfattade synpunkter på den här budgeten. Vi kan konstatera att man går med underskott, att man lånar pengar trots att vi befinner oss mitt i en högkonjunktur. Det är ganska ovanligt, det går emot liksom gängse ekonomisk teori i någon mening. Min bedömning och min bild är att man inte har kommit till rätta med de direkt migrationsrelaterade utgifterna. Vi ligger på fortsatt mycket kraftigt höga utgifter när det kommer till migrationsrelaterade utgifter. 32 miljarder, vad hade ni gjort annorlunda? Vilken summa hade ni hamnat på? Det är betydligt högre än så, för det är utspritt på flera utgiftsområden. Så det räcker inte med 32 miljarder, det kommer bli betydligt högre än så. Och vi har flera initiativ för att komma till rätta med och minska dem. Det kommer vi presentera i vår egen budgetmotion såklart, som vi lägger om 2 veckor ungefär. Men det jag efterlyser är lite förvånad av att regeringen då, den grupp som regeringen negligerar den här budget, det är garantipensionärerna. Alltså, vi har 800 000 garantipensionärer i Sverige. En 250 000 lever under EUs fattigdomsgräns. Det är inte värdigt ett land som Sverige. Där kommer vi återkomma med konkreta och tydliga förslag. Men vad blir besparingen med Sverigedemokraternas politik, menar du, på migrationsområdet? Du måste ju ha en uppfattning. Det har vi inte nu, därför att det är egentligen först när vi ser regeringens budgetproposition som vi kan sätta oss och så att säga räkna själva. Så någon konkret siffra kan jag inte komma med idag, men inom loppet av 2 veckor kommer vi presentera vårt eget budgetalternativ, och då lovar jag att du får en konkret siffra. Men på vilka områden då vill ni spara in just på migrationsområdet? Det handlar både om budgetens utgiftsområde 8, budgetens utgiftsområde 13. Det är då, kan du förklara för tittarna? Precis, jag tänkte precis göra det. Det är då migration och det som kallas för nyanlända invandrares etablering. Sen finns det olika poster som sprids ut även på andra utgiftsområden. Vi pratar ganska mycket om de här frågorna i vårbudgeten, och vi menar då på att är man inte medborgare i Sverige så har man inte samma rättigheter vad gäller tillgången till välfärden, till transfereringar, till bidrag. Och där kan vi spara pengar. Ska passa på att fråga dig också. Finansminister Magdalena Andersson går till hårt angrepp mot Sverigedemokraterna i Expressen idag. Hon menar på att ni har satt er i näringslivets knä när de väl bjöd in, när ni fick vara med i finrummen, eftersom att ni då har sagt att ni ska rösta nej till regeringens förslag om en ny upphandlingslag. Mm. Vad är ditt svar? Nej, men jag läste det också, och det andas ju ganska tydligt med desperation därifrån. Man förstår att man har gjort bort sig lite grann. Alltså, den här, så himla svårt är det inte. Det sitter 349 ledamöter i den där kammaren där. Du behöver 175 av dem för att ta majoritet. Man agerar på ett sätt som att man har majoritet när man inte har det. Och då blir det på det här sättet, och sen blir man förvånad när det blir på det sättet. Alltså, man kan inte ena dagen gå och förolämpa mig och mitt parti och ungefär 1,5 miljoner vanliga hederliga svenska medborgare som sympatiserar med oss, och andra dagen gå och gråta ut i media för att vi inte agerade röstboskap åt dem. Det funkar inte. De får sätta sig ner med oss, diskutera, så kan vi säga att de här sakerna tycker vi om, de här sakerna tycker vi inte om. Kan vi mötas halvvägs så har ni vårt stöd. Det har de inte gjort, då blir det på det här sättet. Det är helt och hållet regeringens eget ansvar att söka parlamentariskt stöd för deras förslag. Hon menar ju på att ni har glömt bort vad ni har sagt till vanligt folk i den här frågan. Absolut. Om kollektivavtalen. Nej, absolut inte. Vi har vår egen linje, men jag tänker inte medverka i den linje som de har, som kraftigt försämrar för en majoritet av landets småföretagare och som ställer olika villkor på om ett företag har utstationerad utländsk arbetskraft än på svenska företag med svenska hederliga löntagare, så ska de svenska företagen få en konkurrensnackdel gentemot de utländska. Jag tänker inte ställa upp på en sån linje. Jag tänker inte ställa upp på en linje som så tydligt diskriminerar också småföretagen. Det kommer inte ske. Däremot så kan de ha stöd i enskilda delar, men då får de sätta sig ner med oss, med mig, och diskutera, så ska jag redogöra klart och tydligt för vilka delar de kan få igenom. Men det här förslaget som ligger nu, det kommer vi att rösta nej till. Sista frågan då. Råder det full enighet i riksdagsgruppen om den här frågan, skulle du säga? Kommer det bli ett nej när det här förslaget läggs fram? Det är jag rätt säker på, ja. Du är rätt säker på det? Ja, man kan aldrig säga 100%, men väldigt nära 100% i alla fall. Ja, vi får se. Tack.